Medeltal kan vara en väldigt bra mätare för många, men har du många klasser och många prov så blir det en hel del räknande. Men med Excel går det här betydligt enklare. Du skriver in ett ord och avslutar med en siffra, så kan jag fylla neråt och Excel fyller i med en nummerserie. Då jag ska fylla i funktionen längst ner så börjar jag med att skriva är lika med och medel. Då jag skriver in första bokstäverna får jag en lista på de funktioner som börjar med ME i det här fallet. Jag dubbelklickar och jag får funktionen utskriven med parentes. Och vet jag inte här ännu vad jag ska göra så kan jag klicka på ikonen här. Då får jag upp ett fönster med lite mer hjälp. Den här ikonen avser alltid att vi ska markera ett område. Vi kan skriva in det för hand eller så helt enkelt markerar området och avslutar med Enter. Jag ser här att det här området jag skrev in ger redan ett medeltal. Har jag flera områden så markerar jag flera områden. Och jag trycker på OK. Under startfliken hittar jag öka och minska decimal. Här kan jag fylla till höger så att jag får motsvarande funktion för prov 2 och prov 3. Jag gör samma sak om jag vill ha medeltal per elev, medel, och jag kan markera området direkt och avslutar med parentes. Och fyller neråt. Och på så vis har jag medeltalet per elev.